Vem har vi framför oss? Viktor Pettersson heter jag. Vad ska du sjunga för oss idag, Viktor, för att bevisa att du ska vinna Idol i år? Jag tänkte sjunga Wake Me Up med Avicii. Okej, varsågod. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They said I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, but that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. Victor. Den är lite svår, men jag älskar den här låten. Den är lite ljusare, så jag kör. Bra. Do you not think so far ahead? 'Cause I've been thinking about forever. Do you not think so far ahead? I've been thinking about forever. Får jag fråga en sak? Alltså, det är så svårt, för att du har en sångröst, definitivt. Just nu lutar det mer åt musikalhållet än vad du lutar åt skivartist. Du förstår skillnaden, eller hur? Ska vi köra en röstning? Du har verkligen en musikalitet och du ska liksom fortsätta med det. Men vi kan rösta. Jag kommer säga nej i år. Jag kommer säga nej i år också, för att du är för ung faktiskt för det här. Ja, tack för att du kom.